Hej! Nu kör vi igång den här modulen. I den här modulen så ska vi göra ett spel. Vi ska göra ett spel och vi börjar på noll och vi slutar med att spelet kan köras helt enkelt. Så vi gör ett spel från botten och uppåt. Det här blir kul. Vi kommer att använda lite inbyggda primitiver i Unity för att göra det här spelet. Och spelet i sig kommer att bli ett tämligen enkelt spel. Det blir ett bräde med lite väggar runt omkring. På det här brädet så ska vi ha en player och playen är en boll. Och sen så ska den här bollen liksom rulla runt på brädet och plocka upp lite olika saker. För att lyckas med det här med att trycka på tangentbordet så att den här kulan, den här bollen, spelaren, att den ska kunna röra på sig. För att lyckas med det där så behöver vi göra som så att vi behöver liksom snappa upp tangentbordsnedtryckningen, pil upp till exempel. Och när vi gör det så behöver vi då lägga på en force på bollen som liksom trycker bollen åt något håll. För att klara av det där så behöver vi kika lite grann på hur grafikmotor och hur gravitation och sånt där fungerar i Unity. Så det är lite sånt som vi ska göra idag. Den här föreläsningen som vi har framför oss idag, där vi ska göra det här spelet, det är även det första spelet som du ska faktiskt göra och lämna in. Så det här spelet blir faktiskt första inlämningsuppgiften. Så vi kan väl kalla den första uppgiften för rätt så trivial med tanke på att jag säger hur man ska göra helt enkelt. För att få ytterligare hjälp, eller om ni tycker att jag låter tråkigt när jag håller på och visar hur man gör, så finns det faktiskt på unity3d.com/learn en magnifik resurs. Där gör även Unity-gänget de här sakerna som vi ska göra idag. Så allting vad det gäller att få i ordning på det här spelet, det finns faktiskt en guide av mig som ni kommer att se alldeles strax, och det finns en guide av Unity-gänget som ni kan titta på om ni föredrar engelska kanske. Vi gör samma spel, så det är samma sak. Ni skulle ju som sagt göra den här som inlämning och den blir ju klar idag, men den blir inte speciellt rolig. Det finns massa olika sätt man kan göra det här spelet roligare på. Vårt spelbräde kommer exempelvis att vara en fyrkantig platta. Som sagt, man kan göra den lite roligare. Kanske ha två plattor, kanske ha lite olika nivåer på plattorna. Kanske någon gång emellan och så vidare. Man kan använda Blender eller något annat 3D-program för den sakens skull för att göra den här banan lite roligare. Men jag har skrivit på webbsidan lite tips om hur ni kan roliga till den här uppgiften. Men om vi bortser från den här med roliga så ska vi försöka få det att funka till att börja med. Så vi tar väl och sätter igång med den här inlämningsuppgiften som ni kommer att göra vad det lider.